Alex Persson i vinnarcirkeln som precis har vunnit det här Wången Cup-loppet med Wingate Birgitta. Farbror Håkan är tränare. Grattis! Tack så mycket. Och det är så att du har gått där. Ja, när jag såg 12,5 på varvet så var jag inte missnöjd precis. Loppet blev ju perfekt kört till henne och hon gjorde det jättebra. Mm. Men ja, det var ju en bra avslutning också som kom med. Ja, absolut. Det bet ju bra för henne när jag ver på och hon var med tussarna kvar på lite avstannade sil. Så nej, det var jättebra. På 13-1 eller något sånt där? Ja, nej, men hon har varit bra här på slutet och varit ute både storchampionat och storderbykval och haft lite oflyt, så att hon har inte fått riktigt den utdelningen som hon har förtjänat. Men vi får hoppas att hon kan få den nu framåt höstkanten istället. Stort grattis, Alex. Tack så mycket. Alex Persson alltså, Håkan K. tränar, och Wingate Birgitta vinner det här loppet i Wången Cup.